Ja, då är vi återigen på lilla Hamburgö i Fjällbacka skärgården. Det här handlar om viken Rävhålet på nordvästra delen av ön. Och här är som sagt, som ni ser, inte någon brist på skräp. Vad var det för en konstig matta? Ja, man vet inte vad allt är. It's alive. Jo, det här är för att vi är så nära Smögen. Ni vet det där dunket av en fiskebåt. Ni har hört om det, va? Nu förstår vi vad det kan handla om. Alltså, nu flödar huvudet. Ser du ner på märket, eller? Ja, det är inte mycket kvar. Mot England? Mot England. Kör upp till Buckingham Palace och lägger det på gården, ja.